I think it's about time, but jag kanske ska prata svenska istället. Det blev en användarkonferens så talar jag engelsk en hel prestation nästan innan någon sa någonting. Så att det kan bli lite galet ibland. Välkomna hit, det är jätteroligt att det är så många idag. Och jag hoppas att alla ska få ut någonting av den här dagen. Det är ganska brett spektrum på saker vi ska prata om. Och vi kan ju börja med att säga om det är någon som har problem med att det går för snabbt eller för raskt, om vi nu tar det på ett annat språk, så bara säg till. Det finns ju många sådana här blåa strösoftare här uppe. Så att det inte blir att man inte förstår vad vi säger. I år är vi här på Quality Hotel Bio. Jag hade tänkt att jag skulle göra en bakgrundscheck på stället här, men jag vet faktiskt ingen vem som har byggt den. Jag vet inte de grejerna. Men är det någon som vet så kan man väl kanske berätta om det lite senare. Jag tror att det är, jag fick försöka räkna efter, men jag tror det är femte gången vi håller det här mötet nu. Och denna gången är vi då uppe i 72 stycken deltagare. Och vi har 10 fabriker representerade och 7 konsultföretag. Och mycket glädjande så har vi deltagare både från Sverige, Norge och Danmark. Vi har väl hållit det där för vi ska kunna tala på samma språk så att det ska bli lätt att konversera. Men det kommer att vara både danska, norska och svenska i korridorerna. Och även här på scenen har vi både danska och norska, eller svenska. Inte norska än, men det får vi kanske komma. Det här är från förra årets Youth Group Meeting där vi var nästan precis i närheten. Det är ganska häftigt att vara här ute med, för det är ju betongprefab nästan överallt man ser. Så att det är ett bra ställe så sett. Och det kommer nya hus hela tiden. Varje år vi är här så är det nytt. Det här är upplägget och vi har haft den första delen där mellan 9:30 och 10. Och jag hoppas alla har fått sina namnlappar. På baksidan av namnlappen har ni säkert redan sett, men där är programmet också. Det blev lite tjall med lunchen här, att vi fick den lite tidigt, men det är för att det här är helt fullbokat och de hade helt enkelt inte plats någon annan tid. Så att det är därför det är så pass tidig lunch. Det blir lite tyngre eftermiddagspass med fler dragningar, men vi har ju en fika där i också. Sen har vi sprängt in lite pauser mellan presentationerna också. Så att man ska ha lite luft emellan också. Ja, så ni ser upplägget, vi kommer prata om våra 2 spår på designsidan. Och det är ju Revit och AutoCAD. Och vi kommer prata om projekt. Och vi kommer prata om produktion. Det är de 3 benen, design, projekt och produktion. Och sen så kommer vi prata om en helt ny grej. Vi pratade lite om den förra året, men nu är den lite mer konkret, impact environment då. Och ikväll ska vi vara på Skeppsbron 2 för de som kommer med ikvällen. Och det ligger väldigt nära stationen, så jag kan bara säga att det är ganska smart att ta tåget om man inte har gjort något annat dit. För då är det ju bara triangeln och sen stationen och så är man nästan i Skeppsbron. Och det är bara här ute vi har tåget också, så att det är väldigt enkelt. Personer. Så att det har från att vara när jag började så var vi, jag tror vi var 6 stycken då. Så är vi 29 stycken nu. Så det är en ganska stor företeelse med impact faktiskt. Stor del av gänget är ju utvecklare som ni ser. Och de som jobbar på marknad och försäljning jobbar ju väldigt mycket med kundsupport också. Som ni kanske vet. Ni pratar ju med många av oss. Så det är väl lite det. Våran inriktning är ju mer att försöka att var lite mer service provider också på det här då. Men förstås så har vi också en del ren sälj. Här är lite vilka som kör, hur det ser ut där. Och vi är alltså, det börjar bli ganska många användare.
Ibland är det bra att kolla i backspegeln, för man blir lite sådär, ja, det växer faktiskt ganska mycket programmet. Senaste året har vi väl växt mest i Danmark om man ska ta ett geografiskt område. Men det är många som använder systemet idag. Och det är ju väldigt trevligt, tycker vi. Men nu ska jag prata om det som egentligen är temat för dagen här, och det är ju Impact 15. Och den släppte vi ju här någon gång i oktober. Och man kan väl säga att för oss i alla fall är det väldigt banbrytande version. Och vi har, kan väl säga att vi har jobbat med den i minst 2 år. Sen har det ju varit andra saker också förstås. Men väldigt mycket arbete nedlagt från våran sida. Lite ett steg ut i blindo som vi nu har fått mark under. Eller vi har fått fäste under, tycker vi själva i alla fall. Men det är ju lite upp till att se när det kommer ut och ser också vad ni tycker. Och vad är då 15? Jo, vi har ju pratat väldigt mycket om molnet. Jag ska komma tillbaka med molnet, för det kan ju bli väldigt flummigt när man säger det. Men det handlar om egentligen är att man ska kunna sitta var som helst och arbeta mot databasen. Det är ju tanken. Så att vi ska kunna knyta ihop fabriker med konsulter i realtid. Vi ska också kunna, ja, man ska kunna jobba hemma, man ska kunna jobba på flera olika kontor. Och man ska kunna då dela, som sagt, var i realtid. Inga importer, exporter. Jag tror många här lägger ganska mycket tid på importexporter idag. Och det är väl det vi vill egentligen ta bort då. Och också att man ska få bättre information förstås. Men det kommer mina kollegor visa mer om sen, hur det ser ut i de olika gränssnitten. Vad vi kan få för information. Men det finns lite olika setup på det här systemet då. Vi har ju en variant, och det är när man har allting på en dator. Och det är ju så jag har det här nu. Och då har man ju som sagt för alla sakerna här. Det är databas och det är allting som ligger här. Eller så har man då, som de flesta kör nu då, att man har en lokal server i sitt nätverk som alla kör emot. Men om man nu säger 15, så finns det också en variant till då. Det är att man har en lokal databas. Den kan förstås också vara placerad utanför, men det viktiga är ju att man har de här kommunikationsdelarna i programmet, att de ligger på internet då. Så det är det den lösningen säger här. Såg att, om vi nu säger att man är en fabrik, så kan konsulterna komma åt det då utan att logga in på VPN. Det är ju lite tanken. Man kan ju också förstås sätta upp ett eget moln någonstans eller inom egna företaget. Som ju också då koms åt från flera håll då. Eller så kan man ju förstås använda de här molnlösningarna som finns och köpa utifrån. Från Amazon Azure till exempel. Systemet Impact består av lite olika delar. Det är ju en databas som ligger i SQL-server. Jag vet inte hur många som har sett databasen, men jag kommer visa i den här filmen lite hur det ser ut där under huven. Det är projektfiler. Det växer ju i takt med att vi får flera projekt förstås. Där ligger ritningar eller tajningar. Och där ligger rapporter. Där ligger all data kring projektet. Sen har vi något som vi kallar för Drawing Standard Files. Och det är ju alltså egentligen det man kallar egentligen... Ja, det är ju standarder med ingjutningsgods och sådana saker. Alltså instöpningsdelar, K-gods då. Exempelvis. Sånt som är standard för firman. Men vi skiljer ju på drawing standard och company standard. Och det har ju att göra med att om man tittar på företaget, så ska det ju kunna pågå väldigt länge. Man har ju sin formpark, man har sina set med bilar och man har sitt lager. De sakerna försvinner ju inte bara. Men när det gäller den här ritningsstandarden, så kan det ju faktiskt vara så att man byter leverantör. Och då kan ju en hel del av de sakerna ändras. Och det ser vi också, många av våra kunder, de har ju olika versioner av just den här då. Sen har vi någonting som vi säger question maker, har jag kallat det. Det är alltså den som ställer frågorna. Och det heter web API, den komponenten då. Det är den som frågar hela tiden efter datan. Och sen har vi då någonting i 15 som kollar att användaren har tillåtelse att köra. Och det heter OpenID, den tekniken. Och det är egentligen att man helt enkelt... har en nyckel som man kan öppna upp systemet med utifrån. För om vi tittar på den versionen ni kör nu, som är 14.2 för de flesta, så är det ju, då går vi via operativsystemet. När ni loggar in på er dator på morgonen, då vet vi vem ni är. Men om man ska kunna sitta i en molnlösning, så kan vi ju inte längre
alla kommer inte sitta i samma nätverk. För det är ju lite tanken med det, att man ska kunna... Och då har vi alltså ett annat sätt att hålla koll på det. Jag har gjort en liten film här, och det är bara för att inte jag ska prata för länge. Så att den här filmen, jag spelade in den igår, så den är ganska färsk. Men det är för att förklara systemet lite. Ska se om det blir bra ljud här. Impact består av filer och databas. Och på filsidan har vi egentligen tre bibliotek som är viktiga. Projektbiblioteket, där allting som tillhör projektet hamnar. Standardbiblioteket, där allt som tillhör ritningsstandard eller drawingstandard hamnar. Och produktion, där allting som tillhör företaget hamnar. Det är de tre delarna vi har på filsidan. Och hur hänger det då ihop? Om jag öppnar ett projekt i projekthanteraren här, så ser ni ju mina element. Och nu hämtar jag ju egentligen databasinformation. Och den databasinformationen... Sorry, jag ska försöka höja ljudet här. Tror jag har fullt ljud. Kör vidare. Impact består av produktion. Och hur hänger det då ihop? Om jag öppnar ett projekt i projekthanteraren här, så ser ni ju mina element. Och nu hämtar jag ju egentligen databasinformation. Och den databasinformationen hämtas ju då via en webb-API som gör liksom den som hämtar in data. Och databasen, det är ju egentligen en mängd tabeller som är då väldigt intelligent upplagda i index och rättighetshanterat i SQL-server. Tittar vi här i tabellen så finns det massor med tabeller för Impact då. Så massa Excelar. Vi kan bara titta in igen. Bara random data här. Lite stopp där. Är det någon som har varit inne och sett det i tabellerna? Nej. Ja, några har ju varit inne. Men man kan säga att det är egentligen, som jag säger, ett gäng Excel-filer brukar jag tänka om man ska göra det enkelt för sig. Det ligger massor med data som är indexerad då på olika nycklar. Och det är ju den vi försöker skiffla ut så snabbt som möjligt till er. Och det är det handlar om egentligen, att det här ska bli så uppspeedat som möjligt då. Så kan vi se att det ligger exempelvis vilket projekt, vilken fabrik, standard, vilka litra, längd, bredd, höjd, massa, arier. En hel del data som ligger här om elementet i de här tabellerna. Kommunikationen med denna databasen sker alltså via något som heter WebAPI, som är en service. Jag brukar kalla det för frågeställare. Och säkerheten på att den som frågar verkligen är den rätta sker då via OpenID. Väldigt kortfattat hur systemet är uppbyggt. Är det någon som fick en aha-upplevelse? Jag hoppades det i alla fall. Det är egentligen bra att se, för då förstår man kanske också teknikens uppbyggnad. Det är ganska enkel teknik i grund och botten vi använder, men vi kombinerar ju olika tekniker då. Det är egentligen det som är Impact. Men det kan ju vara bra att förstå vad det är. Som sagt, jag kommer nog återkomma till det att jag kallar den för frågeställaren. Men det är ju det handlar om, att vad vi har gjort i 15 är att vi har flyttat frågeställaren närmare databasen. I 14.2, den som ställer frågor, den sitter på varje maskin. Har man då långt till databasen så tar det lång tid att få svar på frågorna. För att då är man ju långt ifrån, va? Men i 15 så sitter man ju nära då, för det är liksom hela tanken med upplägget. Då har vi någonting som heter User Admin, och vad är det till för? Jo, det är för att kontrollera användarens rättigheter, så att man kan sätta upp nu då. För att ska vi kunna vara säkra på att, nu har vi ju lagt ut det i molnet. Vi vill ju inte att det ska kunna komma in vem som helst, va? Då har vi rättighetssystem, och givetvis trafiken, ska jag säga, den är krypterad också. Så det är alltså... Ni vet, det finns HTTP och så finns det HTTPS. Och det är den lösningen vi rekommenderar. Man behöver inte välja det, men det är ju smartast om man nu ska ligga i molnet i alla fall. För då är man ju säkrad att trafiken inte går att hoppa in på. Men man kan säga att säkerheten funkar så att man har en rättighet att komma på själva sajten, som vi säger. Och det är ju egentligen att komma åt datan.
Men man har ju, då är det egentligen bara att man har liksom, jag är inne i rummet. Jag får inte göra någonting där. Sen har vi då olika grupper där man kan tilldela rättigheter på grupperna. Och man säger då, vi samlar ihop rättigheter i något som vi kallar för roller. Och det är för det ska bli lättare att tilldela. För att ska man tilldela en sån här mängd rättigheter varje gång till varje användare, så blir det ganska jobbigt. Nästa film som är lite längre här ska jag berätta lite om detta. Så vi visar lite live här igen. Jag kommer nog bryta det några gånger och förklara lite till, men vi testar igen. Okej, det var den som är på. Den ska vi köra. Regleringen av systemåtkomsten i Impact 15 sker ju via OpenID-servern, som jag har berättat om tidigare. Och den har då en liten komponent som ligger hela tiden och verifierar användaren, som är Server Connect, som man har alltså igång den hela tiden och man får ett litet token. Som är då själva nyckeln för att hålla igång systemet. Men hur gör man då ny sån här användare och hur hänger det ihop? Jo, det gör man ju i det som heter User Admin. Och då ska vi gå in och titta hur det ser ut. I User Admin ger man först användaren rättigheter till sajten. Och det ska jag göra ny här nu. Och jag kallar den, användaren har User ID Bob i det här fallet. Och initialer BB, first name, Bo, last name, Bengtsson. Så. Det här är ju normalt något som kanske administratören på företaget gör. Men det kan vara bra att känna till det här, för det är liksom det här som är grunden till att vi kan jobba som vi gör. Va? Det här är lite teoretiskt, men det är för att ni ska få en viss förståelse. Jag lagrar in. Sådär. Och sen vill jag också ge Bo ett lösenord. Jag ger han lösenordet Impact. Impact exempelvis, som jag nu vill att han ska ha det. Så. Nu har Bo ett password Impact när han loggar på med den här serverconnecten. Jag kan också bulka fram, alltså göra password för flera användare samtidigt. Och då gör jag det här. Och då genererar den automatiskt password som jag då kan skicka ut. Så nu har då Bo Bengtsson fått åtkomst till sajten, men han ska också få åtkomst till ett företag och det sätter jag här nu. Så nu kommer han åt Company Impact English och då när vi går ner här under så har Bo Bengtsson ramlat ut här. Bo Bengtsson i nuläget har inga rättigheter, han kommer åt systemet bara på det här. Men nu vill jag då lägga honom så att han får rättigheter och rättighetssystemet är då uppbyggt med olika roller. Och rollerna har då permissions. Här kan ni ju se de här. Alltså man kan säga 14.2 kontra 15 så har vi ju varit tvungna. De här fanns ju lite i 14.2 redan, de här rollerna. Men vi var tvungna att ta fram med ju förstås ett reglering av rättigheterna. För här i samma system så kan vi ha allting från montage. Vi kan ha konsulter som är inne om det är en fabrik. Vi kan ha någon som bara ska titta. Till och med en kund kanske man vill släppa in. Så det har ju blivit rätt mycket mer. Vi måste ju hålla mer koll på vad får man se. Man kanske inte vill att kunden ska se vad produktionskostnaden på ett element är till exempel. Det kan ju vara ganska jobbigt om de vet vad man har lagt på för någonting däremellan. Sådana saker blir ju viktigt i den här versionen då. Va? För att om man nu ska kunna lägga ut det på det publika. Det är så. Så om vi tar en roll här, och här kan man göra hur många roller man vill själv. Till exempel en för konsult A, konsult B. Och varje roll har då olika rättigheter vad man får göra här nere. Och vi tittar på designer så kan man alltså då sätta upp, designer ska ha de här rättigheterna på designdatan. Skriva förstås. Men sen kan man då säga att den här gruppen får inte skapa nya projekt om man nu skulle vilja det. Så då har vi en grupp. Användargrupp eller user role som har då ett antal rättigheter assignade. Och sen så sätter jag då på gruppen så säger jag att designer Bo Bengtsson är medlem av den här gruppen, is member of. Så nu har Bo Bengtsson fått alla rättigheter som en designer har i systemet. Så det är så rättighetssystemet som byggs upp. Så det är väldigt, man kan säga att det är ett antal. Ja,
Så det, jag hoppas att alla får en liten förståelse för hur man kan bygga upp det med de här prestationerna då. Det här är ju förstått något som man bara ska ha det i bakhuvudet lite, att det här finns i grunden. För det är ju extremt viktigt om man ska våga ta steget ut i det här 15 och släppa in kanske sådana som inte är det egna företaget i sin data. Så det är därför jag har gjort så här många filmer på detaljerna. Men nu vet ni att det finns ett system här som är ganska så genomtänkt. Sen har vi då nu har vi pratat om databasen, för det var ju en del att vi skulle kunna se databasen allihopa på olika platser. Men det är ju inte hela grejen, för ni vet ju att Impact består av ganska mycket filer också. Det är DVG-filer och det är Excel-filer och en hel del sån data. Och vad vi har gjort då är att vi har gjort en filsynk, heter den saken helt enkelt. Där vi egentligen kan synka filer via olika ställen då. Och den här filsynken är då inlagd i de olika delarna av programmet. Så vi har till exempel för projektet så finns det då en filsynk för den och så vidare va. Och igen är det ju den här komponenten som vi då, alltså det kommer ju vara, ni kommer säkert höra webb-API många gånger, men som sagt, vad tänker frågeställare, det är mycket lättare att förstå det. Och OpenID, det är alltså säkerhets, det är den portvakten som vi har i systemet egentligen. Man måste ju ha någon sån som kan kontrollera användaren. Och att vi då kör med FTP, det är ju, många har säkert stött på FTP under sin tid som användare av datorer. Och den tekniken kan vi då använda för att, som sagt, vara någonstans. Datan kan till FTP och sen ut till ett annat ställe. Så man kan fördela ut de här filerna också. Och då kör vi med krypterad, eller den möjligheten finns i alla fall igen då. Och det vi kollar för att veta att, för sitter man på två ställen och arbetar så är det ju väldigt viktigt att inte båda kan ändras samtidigt i samma data. Så vi har ju fått göra om fillåset. För jag menar, sitter ni på samma ställe så öppnar en fil så låses den ju. Och det har vi ju då fått göra fast i programmet då. Och då för att kontrollera att man har det senaste så tittar vi på storleken på filen. Vi kollar datum. Och vi kollar, vi lägger på en liten hashsumma så att vi kan se informationen i den här filen matchar den som ligger på FTP ändå, alltså den som ligger lagrad någonstans centralt. Sen har vi då olika funktioner för att låsa upp, låsa en fil och synkronisera. Och något som heter force download, det är egentligen när man vill ta ner en fil fast man har en senare själv, så vill man ändå hämta en annan. Det kan ju finnas sådana lägen. Här är en liten kort genomgång av denna. Jag ska säga att filsynken, idag har vi inte släppt den, men den ligger i systemet. För det som återstår där är ganska mycket testning för oss. Så vi håller på att testa den här febrilt nu. För den öppnar ju upp ganska många möjligheter, men samtidigt måste man testa den väldigt noga. Många av er har ju speglade diskar. Alltså ni har på flera ställen så har ni samma data. Med den här lösningen så är ju tanken att för Impact ska man inte behöva ha det då, utan man ska kunna och alltså synka via den här FTP då. Och att vi skickar informationen successivt. För att det ni har idag när ni gör en import-export är ju en massa data ut, en massa data in vid ett tillfälle. Det här kommer ske successivt istället. Kort liten film igen. Ja, det är... jag tryckte på fel knapp igen. Där ska vi trycka. För att synkronisera filerna mellan olika användare på olika platser så använder vi filsynken. Och den kan ju då ha en FTPS-server. En FTP-server som kör med krypterad trafik. Som, där filerna ligger helt enkelt. Och sen lagras de ner lokalt, antingen på disk eller på nätverks. Alltså på lokal maskin eller i nätverket. För att verifiera användarna använder vi OpenID-servern. Den här inloggningen. På samma sätt som jag visat tidigare. Och sen så då i de olika verktygen, exempelvis om vi börjar med det som ju kallas för company files, så är det ju exempelvis report templates ligger ju på company nivå. Och tittar vi i dem då så har vi alltså funktioner för att synka de filerna här. Synchronize selected items, force download. Och force download, då hämtar man alltså. Även om man skulle ha en senare så går man upp och hämtar på FTP-servern, den som ligger där. Så
Så det är så vi gör med Company Files i det verktyget. Sen då Drawing Standard har vi ju Impact Standard Admin. Det är ju där den hanteras. Och då har vi förstås synkroniseringen där inne också utav filerna. Och där kan man ju då se att om vi går till ritningen eller drawingsnoden, där det ju då finns filer att synka, så finns den synchronous files. Det är ju till exempel namnrutor eller drawing panels, sheets och så vidare som ligger där. Hela tanken här kan vi säga ändå, som, för de som sitter på fabriker så vet man ibland hur svårt det är att få ut en ändring och få den att slå igenom ute hos konsulterna. Det är ju tanken, och vice versa då, när man sitter som konsult och ska förstå vad som har hänt. Så detta är ju tanken, att det ska göra det lite lättare i den kommunikationen då. Men vi kommer behöva filerna på båda ställena, för att där är vi inte ännu att vi kan ha alltså filerna bara uppe någonstans centralt, för det blir för långsamt. Så man kommer behöva sin egen fil, men att man då kan hämta. Kommer ett nytt ingjutningskort så kan man skicka ut ett mejl. Gå och hämta 0203. Trycker man och hämtar den, och så har man hämtat den. Behöver inte skicka ut något längre. Men det kommer ju ändå vara så att man måste kommunicera ut ändringarna. För det, och jag tror att det kanske inte är så dumt heller. För att många gånger vill man kanske veta lite mer varför det har ändrats. Så det ska göra det lite lättare för all den administrationen som vi också har idag. När det sker förändringar successivt. Och på komponent... sidan har vi då motsvarande. Så tittar vi på NCAPS och vi går ner och kikar, så finns det alltså en synchronize och force download, och vi kan också välja enskilda filer här. På projektet så har vi också då en filsynk. Där är den ju uppbyggd på det sättet att man också låser när man är inne och jobbar, för att jobbar man flera stycken samtidigt så kan man ju inte tillåta att man får ändra på båda platserna. Och då har vi alltså, om vi går här ner och tittar på drawingsnoden, så har vi exempel planritningar här. Så kan man låsa en planritning och låsa upp den. Och låsa, då kompilerar programmet, har jag den senaste eller har jag inte den senaste? Och sen har vi då en synchronize och force download även här. Så det är så det fungerar med filsyn. Ja. Låser den automatiskt när man öppnar bilden, eller måste man gå in och aktivt låsa den? Håkan, hjälp mig. Var är du någonstans? Ja, hur är det, Håkan? Den låser väl automatiskt när man kör ett kommando som... Man måste låsa den, okej. Okay. Ja, vi har diskuterat att den skulle låsa automatiskt. Så man får nog ha in en lite nya rutin när man sitter och jobbar på det här viset då. Men har någon låst den så kan ju inte någon annan ändra. Vad sa du, Håkan? Ja. Det kan man också göra. Men som sagt, vi håller på att pröva den här filsynken nu. Så det kan ju vara så att vi kommer fram till att här måste vi lägga till den delen. Här måste vi göra det. Det här är ju ett helt jättestort kliv igen då, för att göra detta. För det ska ju störa så lite som möjligt. Det är ju tanken. Så det är väl där vi vill vara. Jo, från det ena till det andra. Sista jag skulle vilja slå ett slag för här innan jag ska lämna över till kollega är att det finns ganska mycket impact på sociala medier och ute på internet. Vi har en Facebook-sida som ni gärna får följa, för där lägger vi upp mycket nyheter. Strusoft Impact kan ni söka på om ni är på Facebook. Vi har även vår FAQ-sida. Jag kan ta och visa lite på den snabbt. Kunde jag inte, för jag har ingen internet här nu. Okej, men i alla fall, där har vi då till exempel filmer som beskriver olika moment i programmet, hur man ska göra då. Det finns även en YouTube-kanal som heter Strusoft Official, där vi också har lite impact-grejer liggande. Det finns lite olika källor. Jag vet inte vad den är på då. Så, då var vi här. Är det någon som har några frågor? På den här första delen här. Ja. I nuläget ingen. Ja. Men många testar, ska jag säga. Ja. Hela projektet. Ja, alltså vilka projekt man kan öppna som en extern konsult. Ja, du lägger en rättighet på användaren. Vilka användare. Alltså man har en
när jag var inne där i user admin så finns det en rättighet att man kommer åt alla projekt. Är den nej, att du inte kommer åt alla projekt, då måste du ha lagt på den användaren på projektet. Så det finns en sån rättighet att göra, som man kan styra. Några mer frågor? Egentligen dratt över min tid lite, men kanske en fråga till kan vi hinna. Är det någon mer? Nej. Hoppas det inte var allt för teoretiskt. Det kanske var lite tungt att börja då med så här mycket datasnack. Men det var för ni skulle få lite förståelse för hur det är uppbyggt. Då är det kollegadags. Så vi tar ett litet break här och vi går igång 35. Så det är en 4 minuter, ni hinner sträcka på benen. Snabb smoke.